Kalin triangel. Det är i alla fall. Och sett seger. Viktig sådan, kanske. 21-16 i det första setet. 21-19 i det andra. När släppte Äpplet en 2-0-ledning senast? Ja, säg det. Det är väldigt tungt att ligga under med 2-0. 2-0 mot Äpplet. Man vet att det kostar mycket slit, för han är bra på att hålla bollen på bordet. Och jag tror att det är tungt nu för Kianga för fortsättningen här. Äpplet vann ju mot tysken Georg Böhm i 3 raka set. Nej, 3-1 i den förra omgången. Däremot var det 3-0 mot hollandaren Paul Haldan i åttondels... I den tredje omgången. Böhm var ju åttondelen. Och Kianga är en överraskning. Verkligen. I förra omgången, åttondelen, slog han Gruba, polacken, som är en av världens absolut bästa pingisspelare. Och dessförinnan slog han en kines, Norge-kinesen Wang Yansheng, med 3-1 i set. Kianga är ju långt ifrån sidan. Vad gör han nu? Limmar om. Jag tror inte han är nöjd med sitt belag och lägger på nytt färskt lim på både trästomme och gummiplatta. Det har ju att göra med fart och skruv. Hoppas väl på... Och det är alltså tillåtet att göra mitt under match. Ja, det är... Däremot är det inte tillåtet för Kianga att spela en lagtävling för Grekland. I torsdags blev nämligen Grekland diskvalificerat sedan Kianga hade spelat i en mycket märklig match mot Danmark och vunnit sina matcher. Efteråt lämnade Danmark, där Mikael Andersson, en svensk, är tränare, in en protest. Och Kianga, Kalin Kianga, blev tillsammans med Grekland diskvalificerad. Han får inte representera Grekland i en tävling som är sanktionerad av det internationella bordtennisförbundet. Och så är fallet med Sock. Däremot får han spela för Grekland när det gäller tävlingar som är sanktionerade av det europeiska förbundet. Men be mig inte reda ut och förklara detta, för detta är ju naturligtvis obegripligt, men ändå ett faktum. Han är rumän från början, hoppade av, bor, tränar i Grekland och lät väl tala om sig egentligen på allvar, åtminstone för den svenska pingis- och tv-publiken i Europamästerskapen i Göteborg våren 90, då han slog ut i stadion Erik Lind. En seger som väckte viss uppmärksamhet. Den här säsongen har han spelat bra, framförallt i polska mästerskapen. Där han besegrade Gruba på vägen fram till en andra plats. Jag känner igen honom från junior-EM där han var en dominerande spelare under flera år. Både som kadett och junior. Kadett är alltså motsvarigheten till pojkålder. Fin duell. En duell som passar Äpplet som handsken. Kianga stod förresten Peter Nilsson, Falkenbergs Peter, på vägen fram också till denna kvartsfinal. Jag undrar inte denna kvartsfinal positionar en av Kiangas bästa meriter, plus då det som hände i Polen som du nämnde. Här ser ni några ansikten som ni väl bör känna igen. Jolo Hammarlund till vänster, Bengt Rive, TV-sportens mångårige pingiskommentator med mera, Alfred Lundqvist också, förbundsordförande och kämpare. Och möjligtvis får de och vi andra se 3 svenskar i semifinalen imorgon. Nu måste Äpplet förvalta detta fina läge han har skaffat sig. Och får vi 3 svenskar i semifinal så har vi en garanterat i final. Vi börjar sända imorgon klockan 13.30. Dessförinnan sänder TV-sporten också Världscup storslalom. En sur kvar för Kianga här. Det ser ut som han har börjat spela mer än backhand, tycker jag, inledningsvis i de här långa duellerna. Kianga har backhand topspin loop som sin starka sida.
Och genom att placera den på Äpplets backhand kanske han spelar faktiskt rätt. Ja, och Äpplet måste hela tiden vara på sin vakt för att få en diagonalboll långt ut i sin forehand också. Som är möjligt när man använder backhandsidan. Nät och ut. 6-5. Där står Äpplet två forehand i rad, mitt i fickan på Krianga som det heter. De går alltså in med lite skruv dessutom in mot magen och då är de svåra att försvara. 7-6. Äpplet har blivit bättre och bättre under dessa dagar i Sundsvall. Igår i lagfinalen slog han Thomas von Scheele. Dessförinnan har han slagit en kines och en korean i lagspelet. Förlorade bara inledningsmatchen mot Dmitrij Mazurov. Äpplet har ju annars legat lågt i höst. Inte gjort så många framträdanden. Kanske inte spelat så bra i elitserien heller. Nej, kvoten där är inte bra. 9 lika. Men så här dags, när det är vankas EM, brukar Äpplet vakna till liv. Och ofta har han prickat in en formtopp precis när EM har gått. Och ofta brukar han också lämna återbud till Europa topp 12 en sån säsong. Nej, det är VM-säsongen då. Det är VM-säsongen han brukar hoppa av Europa topp 12. När det är EM-år så brukar han vinna Europa topp 12. Eller i alla fall spela väldigt bra. Ja, just det. Ja, det är naturligtvis både märkligt men kanske också förståndigt. Han är 30 år nu, Äpplet. Och tävlingsprogrammet är så slitsamt så att det är nog klokt att ransonera. Och bra spelar han. Den här bollen kommer han att vinna. Fast han är illa ute nu. Ja, jag hade den känslan. Ja, det är en boll, det är en poäng han vinner som är helt i hans smak. Visst. Där är han säker. Strålande. Jag ser redan i en eventuell match mot Herr Waldner att det kan bli några dueller imorgon i så fall. Definitivt. Nu sätter han tryck på bollen också, Äpplet. Och utstrålar självförtroende. Nu har Krianga inte en chans. Det vågar jag lova. Äpplet är 8 på världsrankingen. Trots att han försvann väldigt snabbt. Allt för snabbt i VM-turneringen mot Alan Cook, engelsmannen. Han hade 20-15 då och tappade det. Äpplet i avgörande sätt. 14-7. Men det här tror jag inte han tappar. Krianga, mer eller mindre uppgiven. Och undrar på det. Vi hade bara en kines i åttondelsfinal. Och han försvann sen i kvartfinalen. Ingen korean nådde ens kvartfinal. Och imorgon kommer vi att se 3 svenskar i semifinal. Det är ännu ett besked, ännu ett bevis på Sveriges stormaktsställning. Den som byggdes upp under hela 80-talet. Bland annat under din ledning, Glenn. Och som sedan har varit oerhört stark sedan VM-guldet 89 i Dortmund. Svenska spelarna har svårt att göra sig gällande på hemmatävlingen socker som är alla tycker är så viktig också. Det här blir väl det, som det ser ut med succéfyllda sock någonsin. Vi har ju kanske framgångar i dubbel att hoppas på också. Två herrar, von Scheele och Karlsson, ligger och lurar där. Utslagarna i singel och precis likadant som det var under VM i Chiba. Och Appelgren blir detta nu. Semifinal klar. Han klappar om Krianga som han besegrar med 3-0
efter siffrorna 21-16, 21-19. Det var det andra sättet som var det tuffa och viktiga. Och sedan hela 21-9 i detta tredje set. Imorgon, semifinaler. Erik Lind mot Jean-Michel Sev, Belgien. Och sedan då världsmästaren 89, Wallner, mot Europamästaren 90, Appelgren. Så här ser det ut då om vi sammanfattar kvällens kvartsfinaler. Jörgen Persson utslagen utav belgaren Sev i tre raka set. Lind besegrar Roskopf med 3-1 efter viss dramatik i det fjärde setet. Appelgrens utspelning utav Krianga i tre set och detsamma Wallner mot Lupulescu. 12-13 respektive 16 bollar för Jugoslaviens bästa.